Back Edition. Dock heter den faktiskt. Detaljer här, så att man kan filma en timme här. Kolla bara den här växelspaken. Det krogar. Här fladdrar vi på, vet du. Jävla namma, det är som hemma i Sågmyra, bjus! Ja, det var han fan. Det sa han där. Ni undrar vad det är, så det här är alltså What the fuck edition. Det är, vi till och med stannar för fotgängare. Ja, jag kör inte över dem så ofta längre faktiskt. Nej, det är många bara för husbehov brukar jag säga. Ja. Här ser vi ut, solig dag. I april, Södermalm. Är det älgarna? Ja, älgarna. Brunt och luder. Ja. Demonstrera dem. Ja, älgarna har fått nog. Älgarna demonstrerar, älgarna har fått nog. Utav vår egen skog. Just. Här ser man, det är detaljer överallt. What the fuck edition. Och folk blir glada när man åker förbi. De vinkar som aldrig förr. Och till och med, den har modern också, hastighetsmätaren. Ja, den är tvungen. Min har dött. Den tickade hela tiden så jag kopplade ur den. Den lät så jävla illa. Det är så, jag ska rycka hela den här instrumentbräden här sen och sätta i en stor, en jättestor, vad heter det, varvräknare om jag sätter i den. Bara ratten är typ, alltså en stor skiftnyckel, en avbitartång, en gammal kedja och sen grannen som har legat ruttna ett tag. Ja, vad ska vi säga? What the fuck edition. Bästa grejerna med din bil, Kenneth? Man får ligga. Och så får man ligga. Och så får man ligga. I baksätet eller på huvudet? Nej, huvuden, fan. Eller? Jag höll på att elda upp hela håret en gång här. När jag fällde baksökan. Så förstärkande. Jag fick lite kontakt med plus och minus. Det var inget bra. Så du kör, det var en dålig grej. Du kör grej. Så det ryker, kan man säga. Ja, det gjorde jag. Håret var lite bränt. Det var kul. Vad är det bästa ligget i den här bilen då? Jag har bara haft ett faktiskt. Ett ligger bilen. Ja, men jag har ju byggt om den hela tiden så jag hinner ju inte göra något. Du hinner inte ligga alltså? Nej, jag hinner inte ligga. Jag har slutat med det. Jag håller på med bilen istället. Det är så här överreklamerat att ligga och jag kommer fram till. Jag har fått med mecka. Ja, men inte mecka, utan mecka det får andra göra. Jag pimpar istället och förstör och bygger om och sådär. Nu har jag ju faktiskt byggt nya baklysen som ska i här. Och det är faktiskt riktigt kul. Totalt eget gjort med 3D-printer. Borrmaskin och lite andra sådana grejer. Okej. Och lim, mycket lim. Det ska bli kul att se hur det funkar. Så har det gått åt helvete som vanligt. Ibland så gör det. När gjorde du ditt första riktiga pimp? På vad? På den här bilen eller överhuvudtaget? Ja, på bil. Vi tar bara bil. Bara bil, ja. Bara det var min första bil. Det var en... Ja, i och för sig, det var min 140. Det här är alltså 89, då gjorde jag den i färgen syren. Den var grön, den var fulgrön från början. Så åkte jag till Byggkonsum i Bjus och skämte jag det. Och så en sån här sammetsdyna och strök hela bilen. Och färgen syren då tonade i rosa, lila och vitt. Sen så skrev jag The Pink Mobil på huven och Horny Hilder på bakluckan. Och så trodde folk att det var en polisbil för att backspeglarna och sidogrejerna var gjorda med sån här fluorescerande, fluorescerande färg som jag hade snott från farsan, vet du, när de sätter fast det, när de ska göra saker på vägen och så tog jag den färgen. Den lyste jättebra tycker jag. Ja, den var intressant. Den gick av på mitten förresten när jag körde svart rallytävling. Och då fick jag en Amazon av min farbror. Och på någon månad så byggde jag ihop den bilen. Och så var de klar att åka med och det var en riktig råttare kan jag lova. Jäklar anamma, så det var helt sjukt den bilen alltså. Den åkte utan framskärmen till och med ett tag.
Men det tyckte inte polisen om, så jag var tvungen att sätta dit den. Brukar polisen stanna dig när du åker hem? Nej, faktiskt inte. De enda gången de stannar mig, det är när de har såna allmänna stopp med liksom, ja, rattnykterhet och har du körkort och såna här grejer. Aldrig annars. Alltså. Har du körkort? Jag har haft det, vet du. Sen 89 har jag haft körkort. Och det samma, fan, samma körkort? Samma körkort. Oj, ja, nej, för 89 är det inte. 88 var det. Ja, det är 32 år blir det väl nu, tror jag, va? Det är helt galet att ha haft samma körkort i 32 år. Det är ju ett under. Med tanke på hur jag kör och så är det faktiskt ett under. Vad dåligt med parkeringsplatser här. Ta en vända till dem. Nej, det är som skillnad på bilen nu sen jag... Oj, oj, oj. Sen jag... Nej, jävla hipsters. Han var hipster vid det luxte. Jävlar, han ammar. Han hade till och med en trenchcoat. Han hade mer skägg än att stå ihop. Nej, det var fake skägg. Det är som de jävla idioterna som springer omkring och ska se ut som en jävla skogshuggare. De har aldrig hållit i motorsåg liksom. Fan vad jag hatar sånt alltså. Jag blir så förbannad när jag ser det. Var kommer kedjan ifrån på ratten här? Motorcykeln. Den största kedjan nästan man kan hitta på motorcykeln. Det är en gammal motorcykel. För nu för tiden så är det ju oftast att de går på vad heter det? Man får ta i, man blir lite så här. Det är magmuskler man får träna faktiskt, man fick parkera den här. Det är ingen kärringsservo. Nej. Det finns varken bromsservo, styrservo eller någonting. Här är ride on everybody. Och det kan ju lugnt säga att det är breda däck. Här får man veva upp. Ja, det är en gammal skattstång där, vet du. Och däckerna kan ju säga, de är ju ganska breda. Original på den här bilen så ska det vara 4,5 tums bredd. Fram har jag numera 8 tum och bak. Kommer man ut så? Här, det är där, uppåt och så uppåt. Slår det till dörren. Aha. Måste få en liten blick. Sitter jag. The man, the myth, the legend. What the fuck is this shit? Fan. Och Dalmas som han är så har vi skidor här på.